Jag bara ser häftigt så mycket att du är klar. Och så såg jag. Visst är jag en steg? Jag tar lite på Julia också. Jag har det här. Lite på tänderna. Och så måste du kolla hur mycket kläder jag. Oh, titta vad jag tappar någonting. Ja, inte en sån. Eller har du fallit i bloggen? Yeah. Vissa är skydden. Ja, men bloggen. Nej, vänta, jag får svänga av. Nu kommer hennes otroliga fina mössan. Så den får ni inte vara att mobba. Nej, jag sa att du inte skulle mobba den. Tja! Ja, alltså Julia är grön. Ja. Den gröna som är den fina. Nej. Tja! Okej, nu ska vi titta. Oh, nu ska vi visa hur mycket vi älskar varandra. Vi har ett rullar. Titta här. Ska vi rulla ner igen? Ja. Kom igen nu, Marian. Jag är anmäld. Jag dör!
jättebra hon är. Jag har aldrig sett den hemma. Titta, det här är mitt gosedjur som jag sover med varje natt. Liten Ikea-elefant. Gulligt. Ja, men nu ska vi faktiskt... antingen ska vi gå... Sokso! Antingen ska vi gå... Antingen ska vi ut eller webba med Wanda. Om du läser detta så betyder det också. Ja, eller så ska vi spela Sims. Ja, men whatever. Vi kan sminka oss till 14 här. Hej då! Puss, puss! Jag ska... Puss! Okej, nu ska vi pussa så här va. Det var streamen av.